Jaha, då åker vi. Kör start 120. Höger 5, 60. Vänster 5 minus till kort, höger 2 plus 60. Vänster 2 trång till höger 3 extra lång, nyper något 60. Vänster 3 plus halvlång 50. Höger 5 plus. Vänster 3 plus här. Höger 5. Höger 5 över krön. Till vänster 5 150. Höger 3 50. Krön 80. Krön 50. Höger 3 till vänster 3. Till krön 300. Lång krön 180. Vänster 1 i vägskäl 80. Vänster 1 i vägskäl 80. Här nere vid handbollarna. Lite krön 40. Höger 3 minus 50. Höger 1 i vägskäl 120. Vänster 2 plus till höger 3 över krön, håll in. Till vänster 5 60. Krön 50. Ja. Höger 3 till vänster 4 plus. Vänster 4 över krön. Nyper lång 40. Höger 2 ja. Till höger 2 igen 30. Sen kommer vänster 2 plus till vänster 2 igen 60. Lyft 300 över flera krön. Krön 60. Vänster 4 plus. Till höger 4 lyft 80. Höger 6 över 2 krön. 50. Vänster 4 halvlång över krön 60. Höger 4 minus 80. Vänster 5 minus 250 över långt krön. Vänster 3 60. Mål i vänster 4 över krön 60. Höger 4 plus 40 stopp.